Ibland undrar jag, hur är det möjligt? Vi såg inte ens här uppifrån, han är på isnivå och hittar den där. Håller i, köper tid för sig själv. Andreas som kommer förbi sin försvarare. Liksom, gå till bortre stolpen, kolla Tomkins ringer runt på andra stolpen. Andreas som säger bara, jo tack, Linus. Men där kan jag göra mål på. Ja. Det är så begåvat av Linus som liksom tar det så pass långt att Tomkins vrider huvudet och då lägger han tillbaka den. Snackar med en utspelare. Pontus Andreasson så också under mål.